Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. En god morgon video. Jag har precis vaknat för några minuter sedan. Jag är ganska trött. Ganska trött. Klockan är inte ens 8. Jag ska inte sova mer, men jag ska vänta till klockan blir 9 för då har vi nätverk. Jag ska göra annat under tiden. Jag får se vad jag gör. Jag vet exakt vad jag ska göra, men ja. Och ni får det är bara så att ni får kommentera typ eller vad. Ni får kommentera vad ni ska göra under dagen. Jag ska i alla fall åka bada om några timmar utomhus. Ja. Med min mamma och mina syskon tror jag. Eller blir det bara jag och mamma? Jag vet inte. Men det kommer en badavideo, ja. Så den får ni inte missa. Ja, ni får komma till om ni har sovit gott. Ja, jag har i alla fall gjort. Vaknat inte. Jag har inte vaknat mycket i natt. Nej. Hur bland annat har man gjort det? Och det är jättejobbigt. När man vill sova. Ja, men ni får gilla. Kommentera. Prenumerera. Se på ringklockan och dela. Så här ser vi nästa här video. Det kommer en hemlig nattvideo nästa gång. Sen kommer en badvideo. Sen kommer en godnattvideo. Jag har kommit lika mycket videos. Så jag orkar inte. För jag är ganska trött på att ladda videos nu. Ja, vi ses i nästa video. Då ses vi i den hemliga nattvideon nästa gång. Hejdå.